De kommer ur svängen och har 100 meter kvar till start. De är iväg, var det galopp för ett Weekend Fun. Vi har där Antonio Tabak, Zack Zoomer. Antonio Tabak håller ledningen inifrån. De provar utvändigt 4, Zack Zoomer. Vi har ännu längre ut också, nummer 6, Hotshot Luca. Vi har 5, Going for Gold Sass. Vi har Antonio Tabak. Diskvalificerad häst nummer 1, Weekend Fun, Magnus Bjuse. Nummer 3, Antonio Tabak, Going for Gold Sass. Nummer 5 ligger brygg på ledaren. Där utvändigt sitter 4, Zack Zoomer. På väg fram har vi nummer 7, Napascar. Där bakom också nummer 8, Lawmaker. Vi har första 500 på 1.08,3. Med varvet till mål, Antonio Tabak får nu sällskap av nummer 7, Napascar. Hängade sig i spåren fortfarande nummer 8, Lawmaker. I tredje utvändigt sitter tredje utvändigt Hotshot Luca. Där bakom hittar vi också Michelangelo, Ås 10, Queerfish. Tredje paret invändigt, där sitter nummer 9, Tito. När vi nu har dem ut på den sista bort till långsidan, Antonio Tabak ut i tredje spår lite längre ner också, vill nummer 10 Queerfish vara. Vi har där också Canary Match avslutad, det gör Juliana Rags när vi öppnar varvet på 1.09,7. När vi nu har 600 meter hem, leder det gör Antonio Tabak. De provar i spåren, Lawmaker, Queerfish. Vi har där också Canary Match som nu ändrar sitt upplägg, kastas invändigt i rygg på ledaren Going for Gold Sass. I tredje invändigt sitter 9 Tito. Vi är i mitten av slutsvängen, bra klös i grejerna, 3 Antonio Tabak, Going for Gold Sass hakar på där bakom. Fritt spelutrymme har vi för nummer 9 Tito. In mot upploppet kommer Antonio Tabak, har nu 100 meter kvar, Going for Gold Sass provar att gå i närkamp. Här kör vi undan rejält, Mika Fors, Flåna Jörgen Westholms nummer 3, Antonio Tabak. Preliminär segertid 1.09,5.